Idag ska vi ta och prata turbo, men det har ingenting med bilar att göra utan någonting mycket roligare än så, nämligen Intel Turbo Boost till deras processorer. För nu är 11:e generationen här, så det är högaktuellt att förklara vad de här olika termerna betyder. Som du ser på produktsidan, det står upp till 5,3 GHz turbo. Vad betyder det? Ja, det ska vi prata om. Turbo Boost är ett sätt att dynamiskt ändra klockfrekvenserna beroende på vad du har för typ av arbetslast. Om man jämför det med traditionell överklockning där man låser upp strömbudgeten och ger processorn högre spänning för att dra upp klockfrekvenserna på alla kärnorna och då också få högre värmeutveckling och energiåtgång, så har Turbo istället ett smartare sätt att göra det. För Turbo förhåller sig till den totala strömbudgeten, så säger att vi har 100 watt exempelvis, så kan den välja att ligga kvar på 50 när vi inte behöver höga klockfrekvenser på kärnorna. Men ifall vi behöver jättehöga klockfrekvenser på få kärnor, till exempel spel, då kan den ge ännu mer skjuts till en specifik kärna. Eller om vi till exempel redigerar, så kan den fördela den här strömbudgeten till många olika för att vi tjänar mer på det i de scenarierna. Och olika Intel-processorer kan ha olika tekniker, för de har lagt till fler genom åren. Så grunden heter Intel Turbo Boost Technology och den hittar vi på alla modeller. Däremot så har vi två Max-varianter, en Max 2.0 och en Max 3.0. Den Max 2.0 är att de har valt ut en specifik kärna som är extra bra på att överklocka, så att den alltid får den högsta klockfrekvensen när det behövs enkel trådad prestanda, medan 3.0 är två kärnor, så man valt ut två stycken som båda kan nå väldigt högt. Och Core i5 den här generationen har 2.0, medan i7 har 3.0, i9 har 3.0 och en annan funktion som heter Thermal Velocity Boost. Och Thermal Velocity Boost fungerar lite annorlunda än de andra turbofunktionerna, för den är lite mer aggressiv men förhåller sig till ett lägre temperaturtak. Så just på desktopmodellerna så kommer den bara kicka in ifall processorn är under 70 grader. Som i Core i5 och Core i7 så kommer du inte få mer prestanda ifall du har en överdimensionerad kylare, alltså en som är markant mycket högre än din processors TDP. Du får ju däremot bättre temperatur och ljudnivå troligen, så det kan ändå vara värt att ha det. Men med en Core i9-modell som då har Thermal Velocity Boost, så kan den kräma ut lite mer ifall den här kylaren gör att processorn håller sig under 70 grader när den har nått vanliga turbotaket, så det är värt att bära med sig. Och något annat att ta med sig är att även enklare chipset såsom B560 är gjorda för att helt ta tillvara på prestandan ur turbofunktionerna, alltså ge fulla strömbudgeten som turbo kan hantera. Så det ska inte spela någon roll ifall du exempelvis har en finare Z590-bräda med väldigt bra strömförsörjning just för prestandans skull. Sen kan det alltid skilja säkert med lite bättre effektivitet och sånt med de här finare brädorna, men just ifall du ska köra helt stock så ska det inte vara skillnad mellan de olika chipseten. Och jag tar ytterligare en grej som du behöver bära med dig, och det är att du kanske inte vill överklocka. För turbofunktionerna har blivit så bra nu, särskilt för spel, att det sällan det är värt att överklocka. För överklockning är ju då över alla kärnor samtidigt, medan den här turbofunktionen är mycket smartare, så man kan säga till exempel i spel som ofta använder få kärnor. Då behöver vi bara två kärnor som är extra starka, så då skeppar vi alla extra resurser dit. Medan med en traditionell överklockning då får alla kärnor alla extra resurser, vilket innebär att de blir väldigt mycket svårare att kyla och drar väldigt mycket mer strömprocessorn. Så fundera verkligen på det. Ska du redigera där du kan använda alla kärnor på högre klockfrekvens hela tiden, ja, då kan det vara värt det. Men just för speldatorer, vilket jag tänker att väldigt många är ute efter, då är det inte ens säkert att det är lönt ifall du inte har jättefin kylning och en lite extra pengar i börsen för en lite högre elräkning. Så ha det i åtanke. Sedan avslutningsvis så vill jag svara på två vanliga frågor angående turbo, och den första är: räknas turbo som överklockning? Och nu har jag egentligen redan svarat på det här, för att jag har sagt att de förhåller sig till sin totala strömbudget. Men bara för att vara övertydlig, för jag får de här frågorna ganska ofta, så är det nej. Turbo är inte överklockning, utan de är gjorda för att göra det här specifikt i standardutförande. Så kör på. Två, garanteras de här hastigheterna? Nej, det är upp till. Dels är det dynamiskt, och om du till exempel ska pika på 5,3 GHz så behövs det ganska sällan. Men även ifall du skulle pika på det så kan du inte göra det under lång tid. Så det är inte så att du kommer se att den hela tiden ligger på 5,3 GHz på en Core i9 då, exempelvis på en kärna. Utan det kommer fluktuera kors och tvärs och hej vilt, för att den hela tiden anpassar sig efter vilken typ av arbetslast som datorn håller på med just då. 3. Säger man så här eller så här?
skriv ner i kommentarsfältet. Där nere kan ni också gärna ställa frågor ifall ni vill veta mer eller har några specifika frågor om turbo. Jag vill bara lite snabbt förklara vad det handlar om. Och vill du handla, på tal om handlar om, så kan du handla de här nya 11:e generationens coreprocessorer via länken här nedan. Annars tar jag tacka för att du tittar. Vi ses nästa video. Hej då!